tag i att du har ingenting att förlora. Nej, utan ni bara går in och köra. Jag kan tänka mig precis rakt där in att i Astrids garden. Ja, Astrid har verkligen visat upp en fin garden under dagen. Väldigt bra kontroll av sina spelare i garden. Hon har inte riktigt varit hotad där, utan ja, men hon bestämmer lite i matchen. Och det ser vi här, hon har satt tempot, hon har bestämt. Det är fotlås på en gång. Kommer att skriva till fotlås och hur ser Astrid på en till belly down. Och det där fotlåset öppnar ju upp. Det öppnar upp både för svep men också just för själva fotlåset. Ja. Men det gör det svårt för Louise att kunna attackera. Utan det där har vi, ja, Louise har bra grepp i jackan för att förändra trycket på, trycket på foten där. Men det ser ut som hon börjar få en bra vinkel. Astrid. Så lite enarmsgrepp i benet. Astrid försöker nästan vända magen ner där. Men Louise är med på försöket skulle jag säga. Väldigt bra. Och gör någonting otroligt bra att hon försöker komma upp och ställa sig på den foten. Det kan ta bort väldigt mycket tryck från ett fotlås. Just det att man ställer sig på foten som de försöker fotlåsa. Så Louise håller sig väldigt kall och följer med här. Men det är ett snyggt och tajt grepp som Astrid har. Det är väldigt viktigt för Louise att behålla den kragen och förhindra Astrid att sträcka ut ryggen. Under det här läget. Absolut, absolut. Så att man ser där att Astrid försöker skapa lite utrymme, kommer försöka vilja vända ner i magen förmodligen igen. Eller så kan hon komma upp. Hon har ju också möjlighet att bara ta poängen. Men det verkar som att Astrid framförallt har velat spela sin egen gard idag. Så jag tror att hon kommer försöka behålla garden och köra därifrån. Louise fortsätter att försvara. Här kan det vara så att även om låset inte sitter på en gång så tröttas det ut med tiden. Just det. Att det börjar göra mer och mer ont ju längre man sitter kvar i det. Låser ju matchen på ett lustigt sätt för Louise har inget val än att hålla i kragen och det förhindrar henne att avancera positionsmässigt nu. Hon är liksom fången av låset, gör ett bra jobb för att stoppa det men det är svårt att bryta positionen. Där kom hon ut på foten. Där kom hon upp. Det är väldigt bra. Astrid får en fördel, men det var väldigt snyggt försvarat utav Louise. Nu kommer Louise försöka att passera, men hon fastnar i den stängda garden igen. Astrid är väldigt bra på att dra in där, klättrar högt, så det är en väldigt offensiv gard på en gång. Louise attackerar halsen från inne i garden här. Det är högt spel att spela. Men det kanske är lite där nothing to lose-känslan. Och man känner att det kanske är svårt att öppna garden och använder istället sin vikt. För att hon har ju lite vikt på Astrid ändå. Att hon tänker att jag lägger lite pressure. Nu är det farligt att göra det, för nu är Astrid ute med huvudet på sidan. Ja, kommit in med armen under Louise ben. Och jobbat, även om hon har stängd gard så börjar hon komma in under Louise. Vilket gör att hon har väldigt bra svepläge där. Dessutom då en relativt hög gard har hon haft. Så att jag tror att det kan komma antingen ett svep eller ett annat försök. Men där ligger ändå Louise bra med pressen. Det kanske inte är den traditionella rekommendationen att lägga vikten framåt där. Men Louise använder sin vikt och tänker att hon kanske tröttar ut och försöker ligga kvar väldigt tungt. Men det är svårt när hon kommer så pass långt fram som hon gör. Där riskerar man svepet. Och även om hon just nu har undvikit så är det väldigt svårt att ta sig härifrån på ett säkert sätt. Om man ångrar sig nu och vill backtracka så är man utsatt läge. Nej, men definitivt. Ja, det var bättre tajmen. Ja, där hade Astrid bra grepp i kragen. Här försöker hon även på en body triangle. Lite svårt på någon som är lite större brukar det vara att sätta body triangle. För att hon kom inte riktigt djupt in i knävecket med body triangle. Vilket gör att den inte blir så stark. Louise är otroligt stabil där, ställer sig upp. Men nej, Astrid har en väldigt stark guard som fortfarande är väldigt farlig i det här läget. Här har vi lite spider. Bra skyddat med Louise. Håller höger armbåge nära kroppen. Där kommer en scramble. Upp. Här försöker vi rygg. Skakar av henne. Ja, här skakar hon av. Kommer upp på topp. Här kommer en väldigt fin press från Louise, men hon skulle behöva pressa mer på, jag skulle säga shoulder control där. Hon går lite rakt på amerikanen egentligen i det läget. Det kan funka för det kan, om det är så att amerikanen verkligen är farlig där, så kan Astrid släppa upp garden för att bara försvara amerikanen. Men det gör ju också att man missar lite shoulder control, vilket kan behövas om man vill då ta
position before submission. Ja, det är lite det som gjort att Louise nu då är i halvgard istället för full side control, kan man ju anta. Ja. Men sitter den amerikanen, då kan matchen vara över. Så att det är absolut en strategi och taktik i där. Sen ligger Louise väldigt tungt och fint, väldigt bra press där. Jag tror, jag skulle inte räkna bort Astrid i det här läget. Hon är väldigt bra på att kontrollera Louise vikt. Men Louise lägger väldigt fin press här. Det är 3 minuter kvar. Astrid har 2 fördelar. Man kan tänka sig ändå att Louise kommer kunna få fördelar från det här. Hon jobbar dessutom på ryggen här. Här skulle jag vilja se Louise försöka sätta Astrid upp så att hon kan få in hook nummer 2. Men hon behöver hålla sig väldigt tajt med bröstkorgen bakom Astrids huvud för att Astrid inte ska försvinna ut om hon ska göra det. Astrid rätar upp lite mer, försöker komma in under, försöker vända sig in mot Louise. Louise hade bra läge på ryggen där, men det är inte lika starkt läge nu. Hon har fortfarande bra press, men 2 minuter 30 sekunder kvar. Det är ändå så att Louise behöver hämta upp lite för att kunna vinna den här matchen. Men det är ett farligt läge som Astrid är i. Astrid verkar ha rätt bra kontroll. Hon har fått in en bra butterfly-hook från sidan där, så nu kommer hon kunna lyfta sig ut där. Ja, jättebra. Nu är det en fördel som skiljer de två. Här kommer det armlåsingång, får vi se om Louise klarar hålla balansen eller om hon åker över topp. Louise är väldigt elak med knät där, men det är ändå svårt för att Astrid är bra på att förflytta Louise vikt så att det inte är för tungt. Men Louise lägger press. Det här är svårt för Louise att hämta fördelar dock. Jag skulle vilja se Louise försöka backa tillbaka, få upp hållningen och jobba mer. Hon behöver fortfarande hämta upp. Hon ligger under på en fördel. Ja, hon sitter i en overhook där. Jag tror Astrid har lite koll på klockan. Ja. Så det är stängd av. Hon är aktiv. Det ser bra ut för hennes del i domarens perspektiv. Ja. Och då är det ingen fara för att låsa matchen. Nej, alltså låsa rörligheten lite. Ja, men det är precis som du säger. Astrid är ändå den som håller på att vinna, även om läget såg lite dåligt ut för en stund sedan. Louise på gång med. Ja, Louise försöker passera genom att bara lägga press. Jag tror det är svårt med någon som är så rörlig och har så bra kontroll i sin gard. Nu är det... Astrid, kolla klockan, 1 minut. Ja, 1 minut. Louise behöver ha en fördel. Här är bara köra järnet om hon vill. Men Astrid har otroligt bra kontroll på matchen. Bra hög gard. Det är svårt för henne att göra. Bra stående gardbytesförsök. Ja. Här är Astrid väldigt bra med kontroll med sina fötter hela tiden, att de kontrollerar Louise vikt, har fötterna på höfterna och försöker söka den stängda garden igen. Hon vill vinna på den där fördelen. Nu har hon en sista chans på sig om hon går aktivt i så att poppa upp och börja passera. Nu kom kroppstriangeln som du pratade om förut. Nu är det nog nedstängningsmode här. Ja, men verkligen. Och får hon med sig en fördel på den där, då är det ännu en fördel att hämta upp. Och det är ibland 20, fördelar som 20 avgör. 20 sekunder. Egentligen, Astrid har ju valet att inte släppa dräkten, så kommer hon inte kunna bli passivitetsvarnad på det. Det är ju nu har vi kommit så långt i matchen, så det är inte mycket. Nej, det är inte mycket ord om. Det har varit en jättefin kontroll av Astrid. Trots väldigt bra försök av Louise. Mm, lite unconventional stil. Nästa ögonblicket var ju reversen och crossbody-landningen med amerikanerförsöket från Louise. Men Astrid tog ändå hem det här.